ska ta tag i problemet, det är det handlar om. Och jag tänker att vi kommer komma in lite grann. Nej, men vi jobbar mycket med att huvudsyftet är att förebygga våld i offentliga miljöer och hitta olika sätt att nå dit. Och bland annat då på det temat som jag också är uppkallad här idag, det vill säga att hjälpa till att ge verktyg och råd för att strukturera upp olika verksamheter och titta på vilket ansvar som ligger på just chefer och det här när det gäller rehabilitering och handlingsplaner och agerande knutet till alkohol och narkotikaproblematik. Mm. Så att det är väldigt mycket sådana delar som vi håller på med. En policy, det är ju en text kan man säga. Mm. Men vilken funktion har en bra policy? Framförallt så ska den ju dra upp riktlinjerna och ramverket för hur man vill att sin verksamhet ska fungera. Och den ger ju dig... Det är ett litet sådant modeord, policy, och det är lite klyschigt och det är fint att ha i skrift. Men någonstans så handlar det om att omsätta den i verkligheten och få den att verkligen styra både dina anställda och din egen verksamhet i den riktningen som du själv vill att det ska gå. Och det ger ju framförallt dig som chef och som verksamhetsansvarig ett mandat att agera utifrån de fall där någon avviker från den här tänkta målbilden som man har med sin verksamhet. Kan en arbetsgivare ha nytta av en bra policy? Tveklöst så skulle jag säga att man har nytta av det. Annars så skulle vi inte jobba med de här frågorna överhuvudtaget. Att ha någonting att luta sig tillbaka mot. Att ha i diskussioner och dialog med sina anställda. Och att även att för att föra verksamheten framåt i den riktning som man själv vill. Och även då som ett skyddsnät för att fånga upp i de fall det finns behovet av det. Folk som faller utanför ramen, till exempel när det gäller alkohol- och drogproblematik. Vad är din känsla? Ökar drogproblemen eller minskar de? Otroligt svårt. Vi vet ju att alltså, ur ett samhällsperspektiv, forskningsmässigt, så ser vi väl en ökad liberalisering överlag i samhället, om vi nu pratar om droger. Mm. Jag tycker att när det gäller alkohol så har man tidigare, i alla fall i mycket i de branscherna som jag tangerar, som har mycket med krog- och restaurangverksamheter och nöjesverksamheter att göra, där har man tidigare varit väldigt tillåtande. Sådär. Men numera så bedrivs det mycket mer strikta verksamheter med chefer som är mycket tydligare i vad som är rätt och fel. Så att jag tror att alkoholen är ett mindre problem, inte i samhället i stort, men i det här strukturella arbetet. Däremot så tror jag att narkotikan tyvärr är på ganska stark frammarsch, om vi tittar på attitydundersökningar bland unga och såna här saker. Så där har vi verkligen en utmaning att bita i framöver. Du vidrörde lite grann den här kopplingen policy och varumärke för ett företag. Hur hänger det här ihop? Ja, otroligt. Alltså när du jobbar med företagen så gäller det att hitta liksom, what's in it for me. Jag menar, det ser bra ut på pappret att arbeta med förebyggande frågor. Det ser bra ut inför myndigheter som man samarbetar med. Men när man tittar på what's in it for me så är varumärket en stor grej. Det vill säga att du vill inte riskera att ditt varumärke på något sätt dras i smutsen på grund av anledningar som du skulle kunna förebygga. Till exempel att jag går inte runt och gör bort mig på fyllan i företagets i en jacka med företagets logga på, eller är jag allmänt känd, så tycker jag som arbetsgivare att du har all rätt att faktiskt inte styra, men i alla fall vara med och ge riktlinjer för hur man vill att du beter dig även om du är off working hours. Bra, tack så mycket. Tack.